fringe loafern. Så det här är så vansinnigt fult. Alltså det här ser ut som en bowlingsko med en kotunga som hänger ut. Och sen så kodjuret Lars, som liksom ligger över tungan. Lars var lite mer diplomatisk åtminstone när han sa att det inte var hans grej. Men du totalsågade det här.